Ersta botten, där gör man ännu saker som på gamla goda 60-talet. Vad menar du? Ja, man tar brännvin när man ska göra stora beslut. Va? I Vasabladet kan vi läsa, söp valde ny pälsbas. Ja, men det är inte söp som i supa, utan Svenska Österbottens Pälsdjursodlarförening, SÖP. Okej, jag tror att de söp så perklat, därför var det med stora bokstäver. Nej, det är en förkortning. Ja, jag fattar det nu. SÖP, alltså Svenska Österbottens Pälsdjursodlarförening. Ja, jag förstod det nu, att det var, ja, det var jag som läste fel. Söp, med, det borde vara SÖP då. Ja, det var ingenting med supa. Nej, ja. Ja, jag förstod det. Det är inte något med bränn. Ja, ja, nej, inte med brännvin, inte överhuvudtaget. Svenska Österbottens Pälsdjursodlarförening. Och kopplingen till 60-talet var också konstig. Ja. För att inte tar det så mycket brännvin. Nej, jag fattar, ja. Utan ja, det var ja. De bara det SÖP, supa och söp. Okej, okay, det är liksom perfekt och ja, imperfekt. Ja, och det här. Ja. Men det kan du glömma direkt. Ja. Utan det är bara SÖP, Svenska Österbottens Pälsdjursodlarförening. Ja, jag fattar det.